Så, då var det dags igen. Årets andra produkt. OBC. 15-16 hockey. Hobbybox. Till det facila priset av 6,95. Produkten var lite försenad. Men nu har vi den, lager. Tänkte vi skulle knäcka en sån här rackare så vi får se hur det ser ut i året. För året. Grönt och orange verkar vara årets tema. Kommer ihåg en julsäsong för många år sedan, eller ett par år sedan, när IKEA försökte med det. Det gick inte så värst bra, men det kanske är det som är årets retrofärger. Där har vi paketen. Det är 30 påpack och det är 8 kort här. Så det är ju en del att öppna faktiskt. Sättet är stort, det är 600 kort. Och självklart finns det massor med paralleller på det här. Men vi knäcker väl en liten rackare här. Produkten ligger precis i detta nu bara som förköp ser jag på hemsidan på coolcard.se, men det ska jag korrigera alldeles strax. Vi kikar på packen, hur de ser ut, basekorten. Tyler Myers. Med den typiska bruna baksidan. Designen är helt okej, tycker jag faktiskt. Checklist. Palmieri. Stewart. Mike Smith. Kort upp och ner. En parallell på Mattias. Det här måste ju vara en rainbow, ja. Det är ju det här, självklart. Påminner lite grann om officiplaterna. Där har vi en retrohistoria. Gergensons. Sabres. De var rätt schyssta faktiskt. Och ytterligare ett läs på LeBay. Ska vi se om jag har några lite tur. Vi kommer köra den här produkten även på löspack senare. Där har vi Rookie. Louise Dominique. Kanske. Arizona Coyotes i alla fall. Marquee Rookies. Snygg design. Brun baksida. Och en parallell på Linux. Till Josh Anderson. Rookiesarna tycker jag var riktigt snygga faktiskt. Jag gillar den här silverhistorien. Just det. Retro. Vi börjar. Victor Fast. Segin. Ja, som andra produkter ut för året så kan vi väl inte räkna med att det ska vara så här. Jättemycket. Jag tror det är Redemptions på en del tunga rookies, eller om de kommer in något senare sätt för att komplettera det. Rookie där på David Wolf. Retron. Poligno. Retro-varianterna var schysst då. Man ska ju kunna dra både allt och lite annat kul i det här, så vi kan hoppas på det. En parallell variant är inom Black också, de har en sitt. McWilliam. Rookie. Erik Ståhl. Retro. Eller parallellen. Som sagt, det är 32 pack och 8 kort här, så det är
spelade en massa hockeykort på pengarna. Det var Legend, Marquis Legend, Brett Hull. Det är till. Jag ska få här lite grann så vi tar oss igenom detta. All Stars på våra check. Legend på Bobby Orr. Snyggt kort. Gartner. Legend på Andy Moog, Duncan Key. Legend på Gretzky, det var coolt kort. Schysst Oilers blick. Adam Larsson. Som sagt var 6,95 för 32 pack, måste jag ändå säga, en prisvärd produkt. Även All Stars, om nu det kan vara, Patrick Kane. Accuracy Shooting, insert-serie, också verkligen rätt stor, där var numrerad 48. Connor Murphy. All-star på hela laget, eller? Ja, det är checklisten. Yes. Checklisten för All-stars. Det är 50 kort i den insert, eller subsetet kan man kalla det egentligen. Jag tror inte man ska kunna kalla det en insert. Parallell på Casey Baileys Hockey Rainbow. Inga numreringar. De är snygga i alla fall. Jonas Hiller. All Star på Brian Suter. Iceman parallell. Ryan Hossa Rainbow. Och en Anders Lee retro. En rainbow på The Kaiser. Gerbe retro. Inget annat, please, i övrigt. Det har varit mycket rainbows. Inga svarta än. Se vad jag tror, kanske dra någon sån också. Rainbow på Moore. Retro-parallellen på Lindberg. Det var ett riktigt snyggt kort på Lindberg. På Oscar Dansk. Retro på Hemski.
6,95 för den här produkten måste jag ju ändå säga känns tämligen prisvärt. Bown Rookie. Pitetto. Rookie. Retro. Det står där, det ser på honom i alla fall. Här är de inte med räknat med rookie-kortet eftersom det är en parallell. Kirk. Kan han heta det? Det kan man ju inte heta. Tampa Bay Lightning. Rookie. Gustav Nyqvist. Retro. Det tar nästan 10 minuter bara att komma halvvägs genom boxen. Det är häftigt. Cale Molliaret. Islanders. Henrik Samuelsson. Rookie. Kom han ifrån? Spelade 3 matcher för Kyotos. Så var han född i Pittsburgh också. Henrik Samuelsson. Kan det faktiskt vara så? Vet inte riktigt hans och hans historia där. Sittler, Legends, Anders Lindberg, Petro. Det finns ingen riktig ordning på packen heller, det är lite skönt. De ligger lite, rookiesarna och Legends och de här, de ligger lite blandat i packen, så det är rätt roligt. Man måste ju ändå öppna alltihop så man får inte känsla för det. Dave Schultz, Legend. Så många pack kvar. Och de här packen, det har jag inte nämnt, de är ju i något lite annat. Det är en liten racka, minisarna. En rimstyck. Mini-variant. Kornets retro. Packet är inte det här vanliga. Foil-materialet, eller vad man ska kalla det. Det är liksom inte den här plåtkänslan, utan det är mer en seg papp. Scott Darling. Rainbow. Felix Botan, Petro. Här då. Andra grejer. Opus Key Signatures. Sean Couturier. Häftigt. Han var riktigt jävla snygg. Det är dessvärre inte Horsang, vilket jag kan förstå. Det sitter som en schistelapp där, men fortfarande häftigt. En auto. Legends på Bread Park och Barrett Jackman på retroparallellen. Ja, vad roligt i alla fall att få se en auto där. Det är ju långt ifrån en case hit, men det är ju ändå kul att få se dem. Det kommer en svart igen. Erhoff. Christian Erhoff. Den svarta parallellen. De är faktiskt numrerade. Numrerade 100. Det är 93 av 100. De var riktigt snygga. Matt Cullen. Retro. Fick vi se en svart
Det är i alla fall Black Parallel. Numrerad på 100. Och talar vi om trollet så var det en till den. Brent Burns. Också numreringen. Numrerad på 85 av 100. Det var riktigt schysst om det. John Karlsson Retro. Jag tog 20 minuter. Jag förstår inte att det kan ta så lång tid att knäcka en box, men det gjorde det då. All Stars, Shane Webber. Det är snyggt. Nikita Nikitin, Petro. Legends, Dennis Savard, Kimmo Timonen, Retro Parallel. En liten rackare till, Jonathan Druin. Ett litet minikort. Green. Fakturetti. Så, två pack kvar. En Legends Retro. Nej, Legends Rainbow menar. På Marcel Dion. Och sista packet. 65 per box, 32 pack, 8 kort här. Genererar en bra bund med hockeykort. Och ett förvånansvärt jätteroligt knäck. En Neto Rainbow. Avslutar det sista packet och en Brent Seabrook i retropallen. Så! Gubbar och gummor, då är vi igenom den boxen. Tills nästa gång, ha en fin dag.